Kvällens reportrarna handlar om växthuseffekten. Är det verkligen sant att mänskligheten genom olika utsläpp, och då inte bara från flygtrafiken, det är kanske en ganska liten del i det, men från många andra utsläpp, har börjat förändra klimatet på jorden? Det är väl i sådana fall det allvarligaste vi någonsin har företagit oss. Och det finns många underliga tecken också. Jag har sett en trom i Småland nyligen. Jag har sett orkaner över södra Östersjön. Det är inte så ofta man ser det, inte. Överhuvudtaget så orkaner och stormar, vilda, konstiga vädertyper har börjat uppträda på många ställen på jorden där man inte alls väntar sig dem. Det snöar på tidpunkter det inte alls ska snöa. Det finns tecken på att Golfströmmen har börjat ändra sig också. Och är det sant? Golfströmmen skulle upphöra eller gå på något annat sätt. Då blir det snabbt kallare här. Då talar man om en ny istid på bara några decenniers förlopp. Det finns tecken också på en global uppvärmning, ett par tre grader varmare på klotet inom några tiotal år. Och det i sin tur får våldsamma konsekvenser. Det är skrämmande utsikter framöver. Men är det sant? Är det verkligen på gång? Vi åkte för kvällens reporterna till Hurricane Center i Miami. Vi åkte till Max Planck-institutet i Tyskland. Vi åkte med Bergens universitet ut och mätte Golfströmmen. Vi har talat med experter både nära och fjärran för att bilda oss en uppfattning. Är växthuseffekten på allvar på väg att förändra klimatet på jorden? Och vad ska vi göra åt det? Är det någon som verkligen vill börja göra något? Eller är det först när det smärtar i plånboken som vi börjar göra något? För det smärtar i plånboken redan. Ett 20-tal försäkringsbolag i Amerika har gått i konkurs och klarar inte av att betala de våldsamma förstörelser som orkanerna ställde till med. Även försäkringsbolag i Sverige börjar undra om de ska försäkra utsatta egendomar i kustområden till exempel. Det verkar vara någonting på gång. Det verkar bli undergångsväder. Vad flygplanet har med en våldsam storm att göra? Jo, det kan vara en del av orsaken. Utsläppen från motorerna bidrar till växthuseffekten. Just den här maskinen, om den nu skulle komma från Bangkok, har gjort av med 120 000 liter bränsle. Det vill säga, om ni kör er privata bil 1000 mil om året, kan ni köra 120 år innan ni släpper ut lika mycket avgaser som den här maskinen gjorde på en resa. Eller åk Köpenhamn-Stockholm med sånt här flygplan. Med en privata bil kan ni köra 2 hela år innan ni släpper ut lika mycket som det här planet gjort under en resa. Växthuseffekten, va? Nu finns det ju många fler bilar kan man invända, och det gör det. Men antalet flygningar ökar nästan okontrollerat. Det här är flygledningen för södra Sverige. De räknar med 5% mer flygplansrörelse varje år, år efter år. En del av planen de följer här ska till eller från Kastrup. Och man har just gjort upp med danskarna, så de flyger gärna över Sverige på väg dit eller därifrån. Av säkerhetsskäl, säger man. Men man tjänar pengar på det också, i Sverige. Man betalar en avgift för de kostnader vi har för den tjänst vi kan använda. Hur mycket då för en normal kära som flyger över? Man kan säga att en flygning som vi har ute över Östersjön, ungefär 5 000 per flygning. Och det är alltså ett pris som motsvarar den kostnad som vi har för att betjäna den och den utrustning som vi använder. Så när som helst man tittar upp på den sydsvenska himlen kan man se ett sånt där streck, något plan på väg över Sverige, oftast österut. Den trafiken ökar mest nämligen. Det är förresten utsläppen som bidrar till växthuseffekten som vi ser. Kastrups flygplats har våldsamma utvidgningsplaner. Vi gick till Malmö miljöchef och visade danskarnas planer. De ska öka antalet passagerare på Kastrup från 13 miljoner personer om året idag till 24 miljoner år 2005. Oj, sa han. Oj, ja, det är ju en fördubbling till 2005. Jag trodde faktiskt taket redan var nått. De ska öka antalet starter och landningar med nästan 50% under de närmaste 9 åren. Oj, sa han. Det är ett väldigt dåligt trafikslag om man räknar utsläppen per personkilometer. Mm. Då är en personbil mycket bättre. Är det? Ja, det är det. De tar ombord många ton bränsle och bränner upp. De tar ombord tiotals ton bränsle, ja. Och det sprutas rakt ut över omgivningarna.